Hallå där, gillar du BMW? Då har du hittat helt rätt. För den närmaste timmen ska det bara handla om BMW, Bayerische Motorenwerk i München och bilarna och den avancerade tekniken som kommer därifrån. Och vi börjar med ett mycket märkligt inslag i Trafikmagasinet från 1980. Då ville nämligen en del förbjuda BMW. Man ansåg att BMW är livsfarlig och speciellt var det en modell som det handlade om. Och så här sa vi i Trafikmagasinet apropå de kraven. Nu kör vi det här. Så ska Trafikmagasinet försöka ge svar på frågan varför välter BMW? Är den omdiskuterade bilen verkligen farligare än andra och ska den i så fall förbjudas? Rost för miljarder. Varje år kostar rostskadorna i genomsnitt en tusenlapp per bil här i vårt land. Vi ger tips hur vi själva kan minska rostkontot. Det är en del av innehållet i den här sändningen som vi börjar med BMW-affären. I dagarna är en delegation från Trafiksäkerhetsverket i Borlänge nere hos BMW i München för att försöka få svar på frågan hur farliga BMWs 3-seriebilar egentligen är. Sen en BMW-ägare anmälde bilen som livsfarlig till Trafiksäkerhetsverket så har man där tagit fram statistik som visar att bilen är mer olycksbelastad än andra. BMWs uppfattning däremot, ja, den kan i korthet beskrivas som att man anser att Trafiksäkerhetsverket läser statistik som fan läser Bibeln. Men vad är då egentligen sant? Ja, det har Trafikmagasinet försökt få svar på genom omfattande egna prov. Christer Glänning. Ja, så här ser den omtalade BMW 3-serien ut under skalet. Det är den här bakaxeln som det har varit så mycket diskussion om. Det är en bakaxel av dubbelledad typ. Man har en knut här inne och en knut här. Det här är en ganska dyrbar konstruktion. Och den har framförallt tagits fram för att ge de åkande i bilen en väldigt hög komfort. Men en annan fördel med den här konstruktionen är att man får hjulet att följa vägbanan bättre vid fjädringsrörelserna. Och det är alltså något som ger bättre vägegenskaper än andra axelkonstruktioner. Det här är ingen BMW-uppfinning på något sätt, utan den här är en konstruktion som finns hos många andra bilar. Och vi på Trafikmagasinet har testat många sådana här vagnar och hittills i varje fall inte kunnat finna några som helst fel på den här bakaxelkonstruktionen. Men däremot så vet vi att bilar av den här typen som är väldigt lätta bak till kan vara sladdbenägna. Och det är den här vagnen. Ja, här ser vi hur den här dubbelledade bakaxeln på BMW fungerar på ojämn väg. Det här hjulet som fjädrar upp, det kan alltså röra sig oberoende det andra hjulet. Det är alltså en individuell fjädring. Men tittar vi på den andra konstruktionen med exempelvis en stel axel, så ser vi alltså hur det hjulet som har en ojämnhet i vägbanan även drar med sig det andra hjulet. Och det ger alltså en sämre vägkontakt. Hur ska man då tyda det här? BMW har, säger du, en dyrare bakaxel, en bakaxel som ska fungera bättre. Ändå gör den tydligen inte det. Jo, det gör den definitivt. Men jag tror inte det här felet ligger i bakvagnen på BMW. För det finns många andra vagnar med samma konstruktion som inte uppträder alls på det här viset. Jag tror att felet snarare ligger i framvagnen i styrningen hos BMW. Det är en helt ny teori. Ja, låt säga att det är våran teori och jag tror faktiskt att den är riktig. Det är nämligen så att 03-serien har en kuggstångsstyrning jämfört med den gamla 02-serien som hade en långsammare typ än snäcka. Och den här kuggstångsstyrningen gör att du snabbare kan parera en sladd. Och det kan ibland vara en nackdel eftersom du parerar för mycket och då får man alltså en retursladd. Och det är möjligen en sån retursladd som kan överraska en förare. Vi har ju lärt oss att styra emot när det sladdar och det är helt riktigt. Men styr man för mycket så får man en retur och den kan vara svår att bemästra. Men den kan också utnyttjas. På filmen här så ska vi se hur en tävlingsförare kan utnyttja den här sladden. Först en sladd i sidled, sen en retur tillbaka och till och med kan man få vagnen att styra med en stoppsladd. Vi ska ta det här en gång till. Där har vi retursladden som kommer efter för stort rattutslag och sen stoppsladd istället för att gå ner i diket. På asfalt fungerar det så här. Gaspådrag, släpp gasen och vagnen går tillbaka. Vi tar det igen så ska vi se att kursen är normal ända tills föraren släpper gasen. Där går vagnen tillbaka.
Ju tidigare man släpper gasen, ju fortare får man vagnen att gå ner i ursprungskursen. Här släpper föraren tidigt gasen. Titta hur långt vagnen gick ner. Skulle man sen ta till en sån dödssynd som att bromsa mitt i en kurva, ja, det är inte mer dramatiskt än så här. BMW 3-serie är ju en snabb bil. Och för att illustrera det så har vi gjort en liten accelerationstest mellan en BMW och en betydligt motorstarkare bil. Och se, det är BMWn som sticker ifrån med lätthet. Vi har ju gjort åtskilliga körprov här på Trafikmagasinet och det här är ett utav dem. Det här är ett slalomprov som är väldigt utslagsgivande för just sladdbenägenhet. Det var vid ett sånt här prov som den tjeckiska bilen Skoda välte. Så det är ganska avslöjande tycker vi. Här är ingångsfarten 45 km i timmen. Och det är inga större problem att ta sig igenom. Vagnen följer ganska snällt. Det här provet kan man alltså göra om så att man ökar farten, vilket vi har gjort. Och där har vi dubblerat farten till 90 km i timmen i ingångsfart. Här kränger det och svänger betydligt mera. Men det är inga problem att hålla vagnen i den kurs som man önskar. Vad bevisar det här nu då? Ja, det bevisar väl att med rätt förare så är BMW inte farligare än andra bilar. Faktiskt tvärtom. Vissa av egenskaperna kan man alltså utnyttja ur körsäkerhetssynpunkt. Men med rätt förare säger du, det innebär att det krävs mer av en BMW-förare än andra bilförare? Ja, definitivt. Ska man köra en vagn med den här prestandan och med det uppträdande som den har så bör man vara betydligt mer intresserad av bilkörning och framförallt kunna köra bättre. Och det är ju för sig inget som är unikt bara för BMW. Det finns exempel på andra bilar som man också måste vara mer engagerad som förare för att köra på ett säkert sätt. Vilka då till exempel? Ja, du har Saab Turbo, en extremt snabb bil. Du har vissa stora Mercedes-modeller. Och där kanske man skulle kunna tänka sig, även om vi har mycket förbud och bestämmelser, att varför inte en liten specialutbildning för förare utav såna här snabbare bilar? Ja, det var 3-serien 1980. Vi tar ett rejält kliv framåt och testar exakt samma modell, BMW 3-serie med Christer Glenning 1991. Och vad sa vi då om den så kallat livsfarliga modellen? ...11 000 mil. Ja, så långt har dagens testbil rullat sedan vi granskade den första gången, då som ny. BMW 320 från 1985. Så här såg nya BMW 320 ut 1985. Gamla 3-serien hade ju blivit kritiserad för vägenskaperna, men den nya uppförde sig fint i undanmanöverbanan. Och inte var det heller några problem på den hala grussträckan i skogen. Visserligen så viftade väl baken en del, men det var aldrig några problem att få den dit man ville. Vi tyckte också om att den var så lätthanterlig i stadstrafik, lätt att fickparkera och den hade en mycket fin sikt. Dessutom uppskattade vi de hårt stoppade framstolarna och att de kunde ställas in på många olika sätt. Instrumenteringen gillade vi också, den som var svängd mot föraren, mycket bra för sin tid. Men vi gillade inte det trånga baksätet trots att det fanns en sån här finess som hållare för bältena bak. När 3-serien kom så tyckte vi nog att den var konventionellt byggd, motorn fram och drivning bak, men den var ändå ganska tekniskt avancerad. Hur har en sån bil klarat de här åren tror? Jo, faktiskt ganska bra. Det här är samma bil 6 år senare med 11 000 mil på mätaren, men nu var det en del detaljer vi undrade över 1985. Och vi ska titta på några sådana exempel. I och för sig är väl vanlig fjäderbensframvagn inte så märkvärdigt. Men här är en liten intressant detalj, i varje fall jämfört med gamla modellen. Och det är den här undre bärarmen som nu ser ut som en bumerang. Det är ungefär samma konstruktionsstil som både Volvo och Volkswagen Golf. Kuggstångsstyrningen, ja, den har BMW haft tidigare. Men vad som är värt att notera för den här modellen är att man har ändrat utväxling på kuggstången. Och det har man gjort beroende på att man vill ha mindre risk för motstyrning snabbt. Om man på gamla modellen styrde emot snabbt när man fick en sladd, ja, då fanns det risk för en retursladd. Och det kunde alltså bli en sån där okontrollerad retur. Nu har man genom långsammare styrutväxling kunnat eliminera den risken. Bakvagnen då? Det handlar framförallt om infästningen av svängarmarna. De sitter numera på ovansidan av fästbalken bak.
Och det gör att hela bakvagnen blir mindre benägen att niga vid inbromsning och acceleration. Det i sin tur gör att vägegenskaperna blir stabilare. Ja, så sa vi då för 6 år sedan i mars 1985 när vi testade BMW 320. Vi tyckte det var en tekniskt avancerad produkt och visst är det så fortfarande. Det är både på gott och ont det där. Den här bilen som idag har rullat ungefär 11 000 mil, ja, den har fortfarande en väldigt frisk motor. Chassit är bra, finns ingen rost på den. Men däremot har ett typiskt BMW-fel uppenbarat sig, nämligen att växellådan börjar ge sig. Och det märker man när man växlar ner till 2:an, så kan det komma ett skorrande ljud. Det där är en reparation på en 4, kanske 5 000 kronor. En annan vanlig BMW-sjuka sitter här i framvagnen och det är den här under kulbulten som sitter här under. Normalt så brukar man kunna byta bara en sån där kulbult för sig ett par hundra kronor i materialkostnad. Men här kostar den tillsammans med den bärram den är alltså fastsatt i och som inte går att dela ungefär 800 kronor. Och det är alltså typiskt avancerade grejer, det kostar också pengar. Och det här är vad vi räknar med går åt de närmaste åren. Det handlar om bakre delen av avgassystemet med mellanrör och bakre ljuddämpare, bromsskivor fram, bromsklossar fram, det handlar också om 2 lagringar för fjäderbenen fram, övre lagringar, samt stötdämparinsatser för fjäderbenen. Totalt ungefär 6 000 kronor plus arbete. Ja, det är inte fel att ha goda bankkontakter när det handlar om BMW, både inköp och reservdelar. Den är dyr på begagnade bilmarknaden. Som ny kostar den här 92 000 lite drygt och idag kostar den med 11 000 mil efter 6 år ungefär 65 000. De sexcylindriga modellerna är dyrast. Dyr är den också när det gäller reservdelar. I Motormännens nya prisundersökning är BMW bland de högsta, bara slagen av BMW 520, billigaste Fiat Uno. Blyad bensin, ja det låter väl inte särskilt skojigt för miljön. Men BMWs högprestandamotor vill avgjort ha 98 oktan och helst då med bly. Nu går det förstås att köra den här BMWn på blyfri 95, fast då drar den mera bränsle och ger inte samma effekt i motorn. Men det är förstås bättre för miljön med 95 än den 98 blyad som BMWn vill ha. Ja, så här är det säkerligen många som föreställer sig BMWn. Vilt sladdande, okontrollerbar, men se det är alldeles fel. I händerna på den som behärskar bilen så är den underbart följsam och gör exakt vad föraren vill, inget annat. Men det är förstås avgjort ingen nybörjarbil. Och i trafiken så är den här kraftfulla sexcylindriga motorn under huven en härlig tillgång. Vid en omkörning i 90 behöver man ingalunda trampa gasen i botten, det finns gott om reserv. På den här karossbilden så ser vi hur BMWn är byggd. Krockzoner fram och bak och däremellan en stabil bur som skyddar de åkande. Visserligen så är krockzonerna fram och bak ganska små men ändå gör de god tjänst. Och trots att det är en synligen kompakt bil så finns det ett bra inre skydd, stoppade stötupptagande paneler. Mycket bra. Försäkringsbolaget Folksam har undersökt hur farlig BMW är i samband med olyckor och det visar sig att den är faktiskt upp till 20% bättre eller säkrare om man så vill än medelbilen. Och det kan ju vara bra om det skulle hända en olycka. BMW 320 är en entusiastbil. Det är den perfekta bilen för den som tycker om en stor, stark, potent motor som vill ha mycket prestanda. Och också för den som kan tygla de här lite, ska vi säga, yviga köregenskaperna. Men det är ingen bil för den som söker en vanlig bil som är pålitlig och billig att reparera och som har säkra köregenskaper. Så är inte BMW 320. Så därför kan betyget bara bli 1, det vill säga tummen ner. Den är på tok för dyr för den som söker en vanlig bil. Men är du intresserad av BMW så titta gärna på 316 och 318. Det är betydligt bättre och billigare köp än den här. Ja, nu har ni träffat vår expert och motorjournalist under många år, Christer Glenning. Christer efterträddes av Staffan Borglund och nu ska vi titta på Staffan i ett uppdrag som han verkligen gillade. Kolla här. En annan retroinspirerad superbil är BMW Z8 som efter några års finslipning nu är klar för produktion. Z8 ska knyta an till 50-talets BMW 507, modellen som försökte konkurrera med Måsvingemärsan 300 SL.
Men den kommer ju att stå helt i skuggan av det stjärnprydda mästerverket. Och kanske så kan den här upplagan lyckas bättre. Receptet är i alla fall respektingivande. Vad sägs om M5-ans V8 på 400 hästar och aluminium i både kaross och chassi? Fast jag blir då inte riktigt klok på Z8. Är den snygg, ful eller möjligen fulsnygg? Tja, inredningen är i alla fall tjusig värre. Här är det nostalgi för hela slanten. Och slanten, den är förresten drygt 1,1 miljoner kronor. Beställ nu, bilen kommer i sommar. Ja, vi körde alla de olika modellerna i Trafikmagasin, 3-serie, 5-serie, 7-serie och så vidare. Och när det gäller 7-serien som begagnad så sa vi att det här, det är lyx till låg pris. Begagnade lyxbilar har aldrig varit billigare än nu. Beroende på den lavinartade privatimporten har priserna praktiskt taget halverats under de två senaste åren. Det här exemplaret är en 87a som rullar 30 000 mil. En bil som ny kostade nästan 340 000 och som idag går att köpa för omkring 60 000. Men många av BMWs 7-seriebilar har rullat långt och man kan inte alltid lita på vägmätarställningen. Ja, då börjar det bli dags att kolla upp bilens brister och fel. Och det första man ska kolla det är att det här så kallade serviceintervallkortet fungerar. Det är ett kretskort som styr vägmätarställning och vissa kontrolllampor. Det kollar man helt enkelt genom att slå på tändningen och se om till exempel vägmätarställningen lyser. Det gör den inte i det här fallet och det betyder att kretskortet är trasigt. Och det kan låta som ett bagatellfel men det kostar över 5 000 kronor det där kortet. Nästa punkt är att kolla luftkonditioneringen. Man låter bilen gå på tomgång och så trycker man igång AC:n och så känner man med handen framför luftutsläppen att man har ordentlig kyla. För att en trasig luftkonditionering är en affär på mellan 5 och 15 000 kronor. Sen ska vi öppna motorhuven och titta hur det ser ut. Normalt sett så är det inga som helst mekaniska problem med den här bilen. Både motor och växellåda håller väldigt hög kvalitet. Men har man då slarvat med till exempel oljebyten, då kan kamaxeln ha fått stryk. Och det hör man om man låter bilen gå på tomgång och så lyssnar man och hör om den går jämnt och fint eller om det har något onormalt högt ventiltickande ljud. Då är det tecken på att kamaxeln är sliten. Och det är väldigt dyrt att byta på en sån här bil. En annan sak man kan kolla väldigt enkelt är den här fläktkopplingen. Känna om den är något glapp. På den här bilen känns det riktigt bra, men det kostar några tusen lappar att byta en sån fläktkoppling. Ja, sen bör man naturligtvis kolla motorns vätskenivåer. Motorolja, automatlådolja och naturligtvis kylvätskenivån. Ja, det är en stor och tung bil det här. Den sliter väldigt hårt åt framvagnens komponenter. Spindelleder och styrleder är förbrukningsvara på BMW 7-serien. Det är sådana fel som är svåra att hitta själv, men bilprovningen brukar hjälpa till med det. Däremot, bromsskivorna fram kan man kolla väldigt enkelt själv. På grund av bilens tyngd så blir de tunna med tiden och det är ett trafikfarligt fel för det kan slå tvärstopp om skivan spricker. Kollar man helt enkelt genom fälghålen och ser skivans kondition här. Slitna bakvagnsbussningar, det är ett klassiskt BMW-fel. Någon gång efter 15 000 mil ungefär så blir det dags att byta de här bussningarna för då börjar bilen tappa sina fina vägegenskaper och blir lite slingrig på vägen. Men den viktigaste biten att kolla upp om man ska köpa en sån här bil det är att kolla avgasernas HC och CO-värden. Gå till bilprovningen och kolla det, därför att är bilen från 89 eller nyare, då måste katalysator och lambdason fungera. Och det är dyra bitar att byta. När du ändå kollar det, titta även på själva avgassystemet hur det ser ut. För att det är ett stort och dyrt system som kostar över 6 000 kronor att byta till den här bilen. Ja, det var väl de viktigaste punkterna man kan kolla själv. Men som sagt, på en sån här dunderklump, ja då ska man nog göra ett konditionstest av något slag innan man slår till. Och det finns en modell som ska undvikas, den 12-cylindriga 750. Skippa den och välj istället mellan 730, 735 eller 740. Ja, så är det dags att presentera den kanske populäraste BMW-modellen på kontinenten, nämligen 5-serien. Och i det här testet så handlar det om 523an. Året var 1993. Och den här bilen, ja, kolla själva, den får ett så högt betyg så att den... Ja, den spöar de närmaste konkurrenterna lite otippat kanske.
Det var inte så länge sedan BMW presenterade sin nya 3-serie och nu kommer en ny bil. Det är 523 som är dagens testbil, en bil som har lånat väldigt mycket av sitt utseende från 7-serien och en bil som är fullspäckad med ny teknik. Och det här, det har blivit en verkligen lyckad kombination för BMWs nya 5-serie. Särskilt som den här nya modellen är fylld med massor av modern bilteknik. Nya 5-serien går verkligen på nock i storbilsklassen. Det här blir en allvarlig konkurrent till Volvo och Saab, men framförallt till Audi och Mercedes. Den heter 523 och jämfört med föregångaren har den nya modellen sjunkit med nästan 50 000 i pris. Dagens baspris är ändå 285 000. Mycket pengar, men också en väldigt fin bil. Titta bara på inredningen. Här finns dubbla krockkuddar och som vanligt för BMW är allting elegant gjort med verkligen hög finish. Instrument som har bildat skola och reglage som har en perfekt funktion. Och ratten, den är naturligtvis ställbar, både i höjd och längdled. Och stolarna är ergonomiskt utformade. Förresten pressas luft genom stoppningen så att sätena kan andas. Genomtänkta reglage för stoljusteringen gör det lätt att ställa in en önskad sittposition. Baksätet har också blivit rymligare än i gamla modeller, men fortfarande är den inre takhöjden alldeles för dålig. För det ska vara riktigt bekvämt, och det ska det ju vara i en sån här bil. Diagonala inre balkar ger ett extra skydd i dörrarna. Bagageutrymmet är förstås bilens stora nackdel. Det är för litet för storbilsklassen. Men på sedvanligt BMW-manér hittar vi förstås en verktygsuppsättning i luckans innersida. Och bakom en annan lucka i bakskärmen så sitter batteriet. Det är väl bra med lite extra tyngd bak. Hög släpvagnsvikt hela 1875. Elhissarna har automatstopp så man inte ska klämma sig. Den här nyckeln, den är ju för sig ett väldigt effektivt stöldskydd, för den innehåller nämligen ett datachip som medger att man har hela 100 miljarder kombinationsmöjligheter. Det här är omöjligt att kopiera. En sak har BMW inte ändrat på, det är bakhjulsdriften. Och med bakhjulsdrift blir det förstås slingrigt på vintervägar och såna här uppställ är inte ovanliga. Men även det har BMW rått bot för med ett system som heter ASC, automatisk stabilitetskontroll. Det är standard, kan kopplas ur och i. Och det finns även en indikering för systemet om det är ur eller ikopplat på instrumentbrädan. Med ASC ikopplat så blir det praktiskt taget omöjligt att spinna loss med bilen. Här drar vi faktiskt iväg med full gas, även om det inte ser ut så. Och skulle något hjul börja slira så stängs insprutning och tändning av tills hjulet åter har vägen. Hela tiden så berättar varningslampan på instrumentbrädan att ASC är i funktion. Det här systemet gör BMW nära nog idiotsäker på vintervägen. Bidragande är naturligtvis också den spårkorrigerande framvagnen som rättar till förarmisstag vid under- och överstyrning. Den här täckplåten döljer ljudanläggningen som är standard. Och från ratten justerar man såväl station som volym. Och lägger man in farthållaren, ja då kör den sig nästan själv. Nej, skämt åsido, nya 5-serien har en så pass respektingivande prestanda att man sannolikt ska tygla den mycket väl och inte köra den av en slump. Eller låta den köra själv förstås. Fast genom ASC-systemet, alltså den automatiska stabilitetskontrollen, så får den ju ett uppförande, exempelvis i slalombanan, som man nästan tror är omöjligt för en sån här bil. Det är faktiskt precis som gamla Stenmark en gång i tiden sa, det är bara åk. Det finns många olika sätt att förändra en bils körkomfort. Det kan vara mekaniska eller elektroniska. Det kan vara mer eller mindre avancerat. Men till syvende och sist så är det i alla fall förhållandet mellan bilens fjädrade och ofjädrade vikt som avgör hur den ska uppföra sig på vägen. Det är därför som BMW har gjort sina hjulpengar i aluminium. Här kan vi se framvagnen lite tydligare, sedd uppifrån, hur hela framvagnsbryggan, de undre bärarmarna och till och med fjäderbensrören, allt är gjort i aluminium. Till och med bromsoken är gjord av aluminium och det är samma sak med hela bakvagnsupphängningen. Så här ser hela bakvagnen ut när vi ser den lite grann uppifrån. Och här ser vi tydligt den här stora aluminiumbryggan som har hjulupphängningen infäst i sig och sen är den infäst i karossen.
Bakaxeln är utav den flerlänkade typen, multilänkarmar kallar man det för. Och det här ger en väldigt fin konstant spårvikt som ger mycket säkra köregenskaper. Fyrventilsteknik, avancerat insugningssystem är exakt vad som finns på den sexa på 2,5 liter och 170 hästar vi hittar i 323. Och trots en mycket bra prestanda är faktiskt bensinförbrukningen låg. Vid blandad körning tar den 9,7 liter på 100 km. Det är det nya EU-måttet. Nya 5-serien passar förresten också bra in i vår vackra natur. Freon och lösningsmedel är bannlysta, lacken är vattenbaserad och cirka 90% av bilen går att återvinna. Vissa plastdetaljer görs redan nu av återvunnet material. Och avgasutsläppen ligger långt under gränsvärdena. Och så var det där med kostnaden. BMW är ju känd för att vara en dyr bil fast med hög kvalitet. Och visst kostar reservdelarna en bit över genomsnittet. Avgassystem över 6000, det är 3 gånger mer än en vanlig bil. Och en databox för över 7 och en torkare för över 200 kronor. Men servicen är förstås inbakad i priset under 2 år eller 5000 mil. Och andrahandsvärdet är topp. Fast man får ju betala 285000 för att få ett sånt fint andrahandsvärde. Och det är väl mycket. En bil för nästan 300 000, ja den borde väl åtminstone ha ordentliga garantier. Och det har BMW för all del. Den har naturligtvis det gamla vanliga, 1 års fabriksskada, 3 års vagnskada och 6 års rostskydd. Men dessutom så har man också en haverihjälp över hela Europa som gäller i 3 år om man skulle få stopp av någon anledning. Och till det en servicegaranti på 2 år eller 5 000 mil. Och då kommer vi till den spännande frågan. Hur många rattar ska den här bilen få? Och vi börjar med trafik. Den är körglad, den är rymlig och vägsäker trots bakljusdrift. Det ger 4 rattar. Ny teknik, inte bara för teknikens egen skull utan för att hjälpa föraren till en säker färd. Vi ger full pott. Den är avskräckande dyr, men trots en dyr entrébiljett så är modellen förvånansvärt billig att äga. 5-serien är också en av klassens säkraste när det gäller krocksäkerhet och uppfyller med råge gällande miljökrav. Både garantier och utrustning är generösa. Garantierna är till exempel klart bättre än konkurrenten Mercedes. Fyrtal i 4-or och en 5-a. Det ger 21 rattar och det högsta betyget någon bil har fått i våra tester så här långt. Om vi jämför med 2 andra aktuella modeller i samma storleksklass så ser det ut så här. Ford Scorpio har fått 19 rattar och intressant är att hetaste konkurrenten Mercedes E230 bara fick 18. Mercan föll på sämre totalekonomi. När vi åker flygplan, ja då brukar det gå fort. Det handlar om farter på mellan 700 och kanske ända upp till 1000 km i timmen och det går ju undan ordentligt. Men när planet landar, då går det bara i omkring 200 och det är ju inte mycket när man talar om flyg. Men talar man om bil, ja då är 200 minst en respektingivande fart. Och 220, det är vad den nya BMW-modellen gör, BMW M535. BMWs 5-serie har funnits några år och finns numera i en rad olika modeller. Det här är en vanlig 520i, det är en bil som kostar omkring 110 000 och har en toppfart på cirka 190. Det kan man ju tycka räcker, men det tycker inte BMW. Därför har man nu utökat 5-serien med en extra snabb modell som man kallar för 535 och dessutom finns i M-utförande. Och det här med M-utförandet är extra fint, det står nämligen för BMW Motorsport. 189 000 kostar den här bilen, jo jag tackar jag. Fram så har man på den här 535M satt en stor spoiler och det är för att minska luftmotståndet. Den har också lågprofildäck och lättmetallfälgar och den har längs sidorna extra karosskanter och den har dessutom spoiler bak. Ja, hela M-modellen är gjord för att bilen ska få en så hög prestanda som möjligt, det vill säga passa in på västtyska autobahn. Den vanliga BMW 520 har vad man säger en naken baklucka och bara det vanliga modellmärket bak 520i. Under huven på 520i:n så finns en 6-cylindrig motor som är på 2 liter och 125 hästar. 535an, den bjuder på betydligt mera. En 3,5 liter 6-cylindrig motor som ger hela 204 hästkrafter. Bak på 535an där hittar vi en spoiler men också det mycket statusmättade M-märket med BMWs tävlingsfärger. Ja, även om den vanliga 520 är en mycket snabb bil så har den inte en chans mot 535an. 100 km i timman når 535an på 7,5 sekund. 4 bättre än den vanliga 520.
Jajamensan. Ja, och vad kan väl vara mer lämpligt än att testa 5-serien som begagnad och se om det höga betyget verkligen står sig. Så här års är det många som skaffar bil. Oftast blir det en begagnad stor familjebil i den så kallade Volvo-klassen. Och det finns ett ändlöst hav av bägbilar att välja bland. Och till sist, lite grann av en outsider, BMWs 5-serie. En bil som har gjort en ordentlig djupdykning i prislisterna till följd av den enorma privatimporten. Idag får du en bra BMW för Volvo-pengar. Ett kul alternativ, så varför inte börja med den? Fast många är nog lite skraja för importbilen. Men kommer den bara från en auktoriserad märkeshandlare och alla papper i ordning så är den inte ett dugg sämre än en svensk såld bil. Men kolla alltid vilken station som gjort registreringsbesiktningen. Ring dit och begär en kopia av bilens Fahrzeugbrief. Där finns alla tidigare ägare som kan svara på frågor kring mätarställning, reparationer och så vidare. Sen kan du börja undersöka själva bilen. En klassisk BMW-krämpa är det glapp i bakvagnsbussningarna eller silentblocken som det kallas på BMWs fikonspråk. Och det felet det märker man oftast när man sitter i en bilkö när det är mycket start och stopp, att man hör ett klonkande ljud från bakvagnen. Och vad värre är, bilen tappar sina stadiga fina vägegenskaper i hög fart. Så att de här bakvagnsbussningarna, de ska man nog byta efter en 12-14 000 mil ungefär. Sen har vi bromsarna, varje begagnad bils svagaste punkt. Kolla att de inte ligger på. Bilen ska gå och knuffa för handkraft när den står still på en plan asfaltsplätt. Och så förstås parkeringsbromsen. Prova i en backe och ryck i kryckan och se att bilen verkligen står still. Men det allra vanligaste felet, det är glapp i spindel och styrleder i framvagnen. Och det märker man som ett kluckande ljud när man kör över ojämnheter, brunnslock och annat i låg fart. Men det är inget stort och dyrt fel. Sen har vi skadade och felställda strålkastare som är väldigt vanligt. Och så förstås dimljusen här nere som nästan alltid är spräckta glas på. Och sist men inte minst, det här med kamremmen. Den ska bytas vid 8000 mil och det är jätteviktigt för annars kan man få totalt motorhaveri. Och om det är den fyrcylindriga modellen du är spekulant på, 518, så har man haft enorma problem med förtida rembrott på den. Så där ska man helst byta dubbelt så ofta, vid 4000 mil alltså. Ja, det var ju på bilsalongerna som alla nya modeller presenterades. Och vi ska ta och titta på hur det såg ut när 7-serien presenterades på Parismässan. Året var 94 och det var dags för en efterföljare till den gamla 7-serien. Det här för det är standard på nya BMW 7-serien. En mycket elegant bil. Det finns mesta som standard. Tar väl och kliver in i baksätet så får vi själva inspektera. Skinnklädsel, perfekt. Och mittarmstöd som också har en förvaringsutrymme. Sen har vi ju den vanliga BMW-patentet kan vi säga med bakvända bälten. Och det är faktiskt inte så tokigt. Och ska det handla om lyx i baksätet så ska det naturligtvis också handla om en perfekt temperatur. Man har både AC och värme och friskluft i baksätet. Och här i ratten hittar vi naturligtvis krockkudde. Men där finns också reglering för ljudanläggningen. Och på den här sidan på högerkanten så har vi farthållaren, plus och minus i fart. Snygg instrumentering och naturligtvis också en klimatanläggning som är standard. Sen finns det många andra finesser. Vad sägs om det här med att ställa in sätet elektriskt? Och det finns också minne. Om man skulle låna ut bilen till någon annan så går den tillbaka automatiskt som jag själv vill ha den inställd. Ja, det är en skön bil det här. Sen finns det också flera körlägen. Vi trycker på S på automatlådan. Sen har vi handbroms alla Mercedes. In med driven och sen är det bara att köra iväg. Med det här S-läget inlagt så blir det en väldigt snabb bil. Den hänger kvar lite mera på varvet. Och när man axar om, ja, då händer det ordentliga grejer trots att bilen faktiskt är 2 ton tung. Motor antingen på 3 eller 4 liter och i båda fallen handlar det om V8-er. Det kommer också en V12 så småningom, men till Sverige hittar inte den förrän omkring årsskiftet. Hög motoreffekt och bakhjulsdrift, ja, det brukar bli så här. Det vill säga sladd. Och det tänker BMW se till att stoppa beroende på att man har satt en traction control eller ett så kallat antispinsystem. Så om något hjul skulle slira så bromsas det automatiskt och det betyder att bilen praktiskt taget inte kan sladda. Den går betydligt lugnare.
Betyget då för BMW 740, bäst och sämst? Ja. Ja, nu var det väl ett tag sedan BMW dominerade på bioduken, men i flera Bondfilmer så förekom BMW 7-serien, inte bara förekom, den var ju huvudperson tillsammans med Pierce Brosnan skulle jag vilja säga. Och det här, det vi ska titta på nu, det var 1997 som den här filmen var aktuell. Tomorrow Never Dies heter den nya Bond-filmen med premiär i jul. Och vad kör Bond då? Jo, BMWs nya 7-serie Vrål Åk. Your new BMW 750. All the usual refinements. Ja, det var grejer det. Nu ska vi ta klivet ner till 5-serien och titta på hur det såg ut när den presenterades i Frankfurt på Frankfurtmässan 95. Här är också rätt bra här inne. Ja, nu vet jag. Det är trevligt där. Det är att hitta bromsen också. Ja, vi stal BMW-showen fast med en helt annan bil. Just den nya 5-serien, och det här tycker jag är en vacker bil. Man känner igen familjestilen hos BMW, men karosslinjerna är helt nya. Nya är också motorer, 6er på 2,3-2,8 liter och dessutom ett Sindrix-system för en snabbare uppvärmning som ger renare avgaser. Det här ska vi återkomma till lite längre fram. Och tittar vi in i bilen så ska vi också notera att ergonomer, det är sådana som ser till att vi ska sitta bra, har jobbat med bilen redan från ritningsbordet och det har gett ovanligt fina säten både fram och bak. Man sitter lika skönt som hemma i länstolen och sen massor av lullull förstås, men det kostar också pengar. En bit över 300 000 för de billigaste modellerna när den kommer till Sverige. Och så över till en västtysk kombi, det är nämligen nya BMW 3-serien. 3-serien som kombi kommer att kosta cirka 20 000 mer än motsvarande sedanmodell. Och den kommer till Sverige i höst. 3-serien finns också som fyrhjulsdriven. Men BMW har också andra bilar framtagna med hjälp av modern datorteknik bland annat. Högflygande planer kan man räkna med att BMW har med den här modellen, den nya 5-serien. Det är med den här bilen som BMW vill stoppa Mercedes fina försäljningsframgångar med 190-modellen. Nya 5-serien är en helt ny bil och mycket av karosslinjerna har lånats av den större BMW 7-serien. Det gäller för övrigt också mycket av grundkonstruktionen. På lite håll kan man väl säga att 5-serien är förvillande lik den större och dyrare 7-serien. Kanske bara det är ett bra försäljningsargument. Karossen, ja, den har fått en låg front, den har fått släta ytor på sidorna och den har fått det höga bakpartiet. Det är de senaste, ska vi säga, riktiga karosslinjerna inom bilvärlden det. 520, det är grundmodellen, kommer att kosta cirka 170 000. Gott om tekniska finesser är det på nya 5-serien. Ett exempel är de här små strålkastarna som, även om de är små, ger ett betydligt bättre ljus än tidigare. Även dimljusen är förresten av den nya effektiva typen. Den sexcylindriga motorn i 520 är på 1990 kubik och ger 129 hästar. Det är ett lagom kraftpaket utan att vara allt för törstigt. Vid blandad körning drar 520 1,08 liter per mil. Instrumenteringen är kompakt och väl koncentrerad i förarens synfält. Det är bra. BMW har också utvecklat ett nytt effektivt värme- och friskluftssystem. En annan bra detalj är att bältena bak fästes inifrån och utåt, inte tvärtom som annars är vanligt. Och bagageutrymmet, ja, det ger vi klart godkänt med låg lasttröskel och hög öppningsvinkel för själva luckan. Notabelt är förresten att 520 också har ett riktigt reservhjul, inget nödhjul. Och dessutom ingår även lättmetallfälgen för reservhjulet. Ja, så var det dags för en ny 3-seriebil då, 318, och så här sa vi om den i Trafikmagasinet 1990.
Tyska bilar brukar inte byta skepnad så ofta. Det är den här nyheten ett bra exempel på. Det här är BMWs minsta modell för resten av 90-talet. En bil som har mycket avancerad teknik, Christer. Ja, det har den faktiskt. Det är inte nog med att den har en väldigt fin motorserie, sexcylindriga motorer, den har en avancerad hjulupphängning, en mycket säker kaross. Jag skulle väl också vilja säga att det är faktiskt ett nytt bilkoncept. Hur då? Ja, det är ju så här att om man vill ha en väldigt komfortabel och körbekväm bil, då har man hittills varit hänvisad till att ha en stor bil. Men om jag nu utav någon anledning inte vill ha en stor bil utan vill ha en lite mindre bil, kompakt, då får jag också stå ut med att få en lite uslare bil så att säga, med sämre stolar, sämre hjulupphängning, sämre ljudisolering och mycket annat sånt. BMW har gjort tvärtom. De har alltså gjort en liten bil fast med den stora bilens alla bekvämligheter. Alla de egenskaperna de finns från början hos den här bilen. Säkerhet? Ja, där har man varit mycket, mycket duktig. Och den här, trots att den inte är mer i storlek än de stora småbilarna, så kan den alltså jämföras med de stora bilarna. Sådana egenskaper har man redan på datastadiet specialdesignat för BMWs nya 3-serie. Datan är till en oerhört stor hjälp och ger konstruktörerna så gott som fria händer. På datan kan man simulera körning och få svar på hur en tänkt konstruktion uppför sig redan innan den ens har tillverkats. Och skulle det visa sig att konstruktionen är bra, ja då går den vidare till riktiga tester. Krocksäkerheten är naturligtvis viktig för en sån här liten bil. Här genomför man ett antal tester med så kallad airbag. Det är en luftkudde som fångar upp de åkande vid en krock. Men också sidorullning testas. Liksom också voltning framåt. Och resultatet då? Ja, det har blivit en ovanligt säker bil trots att den är liten och kompakt. Det här är BMWs 2,5 liters sexa på 170 hästkrafter som ska sitta i de dyrare nya 3-seriemodellerna. Men också den fyrcylindriga 1800 kubikan och 2-litersmaskinen kommer i 3-serien. Ja, det är en intressant bil. Den har stora bilars teknik och säkerhet, men den är liten och behändig. Tyvärr är priset varken litet eller behändigt. Den billigaste 318 kostar 179 000 och den dyraste 325 hela 260 000. Även om nya 3-serien är en mycket fint konstruerad bil, så är det frågan om köparna verkligen betalar så mycket för en så liten bil. Vi lär få se vad köparna säger när 3-serien börjar säljas till våren. Och samma år så kunde Trafikmagasinets tittare se när vi presenterade 518, alltså bilen som är snäppet större än 318. 518 som var basmodellen. Nu kör vi! Det här är också en BMW-nyhet, fast då är det den större 5-serien det handlar om. När 5-serien kom 88 så sa BMW att den bara skulle ha sexcylindriga motorer. Men, man ska aldrig säga aldrig, för det här är nämligen nya BMW 518. Det är en modellbeteckning som avslöjar att det är en 5-seriebil fast med en 1800 kubiksmotor. Och då har den 4 cylindrar. Men i övrigt känner vi igen den vanliga 5-serien, och det betyder att den inte är snål på utrustning. Servostyrning, centrallås, inställbar ratt är bara några exempel på en ganska omfattande utrustning. Och i baksätet så hittar vi samma typ av bilbälten med fästena utåt som på de dyrare BMW-modellerna. Motorn är som sagt på 1800 kubik. Det är en ny konstruktion mot tidigare 1800-modeller och den nya motorn ger 113 hästkrafter. Helljusstrålkastaren är ett av specialtyp med mycket lång räckvidd, men 5-serien har också den vanliga typen av H4-strålkastare bredvid. Och då var det väl bara priset kvar. Var hamnar det tro? Jo, på 174 000 kronor. BMW är ju också så mycket mer. Jag tänker på BMW Motorsport. Trafikmagasinets tittare fick följa med in i F1-fabriken där F1-motorerna skruvades ihop och testades. Det är i ett exklusivt reportage som Trafikmagasinet fick göra. Året var 1983-84. Det är alltså förfärligt länge sedan, men inte mindre intressant för det. Nu kör vi.
I Trafikmagasinet, unika bilder från hemliga fabriken där vinnarbilarna för Formel 1 tas fram. Trafikmagasinet visar hur F1-motorerna byggs. Nu drar Formel 1-cirkusen igång på allvar med tävlingar i olika världsdelar. Och Formel 1, ja visst är det extremt så det förslår. Men faktum är att de här vinnarbilarna från i fjol, de har mer gemensamt med våra vanliga vardagsbilar än vad vi först kanske kan tro. Vi har besökt fabriken som byggde fjolårets vinnarmotorer inom just Formel 1. Det här, ja det är Formel 1, den finaste av alla tävlingsklasser med bil. Det är till ett sånt här startfält som alla som någon gång kommer i kontakt med biltävling önskar sig. Vare sig det handlar om förare, mekaniker, tillverkare, tillbehörsfolk eller kanske bara entusiaster. För just inom Formel 1 finns allt. Spänningen, dramatiken, berömmelsen och inte minst pengarna. Det är därför Formel 1 har en sån stor trollmakt kring sina entusiaster. Men låt oss börja med att titta in i ett motorlaboratorium. Här testkör man Formel 1-motorer i provbänk och allt sker numera med datateknikens hjälp. Motorn, ja, den står alldeles ensam i ett provkörningsrum medan motorteknikerna sitter i ett angränsande rum och följer motorns uppträdande. Och allt vad som sker med motorn, det kommer ut på dataremsan. Trafikmagasinet fick som första utomstående tv-team följa testkörningarna av BMWs världsmästarmotor 83-84. 640 hästar ger den här motorn. Är det inte fantastiskt? Lagerkransar i mängd vittnar om tävlingsframgångar. Allt medan duktiga mekaniker jobbar fram Formel 1-motorerna. Att bygga en Formel 1-motor är ett precisionshantverk som kan jämföras med en urmakare. Det vill säga ett pilljobb med små toleranser. Här handlar det om bearbetning av ventilsäten på en tusendels millimeter när. Det gäller att ha tungan rätt i mun. Ett felskär kan betyda en utebliven seger. I grund är det en standardmotor. I varje fall vad det gäller själva motorblocket. Det här blocket kommer nämligen från seriebilarna 318 och 518. De bilarna är ju på 1800 kubik, men den här är bara på 1500 kubik. Och det har man åstadkommit genom att förändra vevaxeln, så den har alltså ett annat slag än vad de vanliga standardmotorerna har. 1500 kubik har man i det här blocket, och mer får man inte ha, för att då får man inte använda den här prylen. Det är turboaggregatet. Reglerna i Formel 1 säger ju att det ska vara 1500 kubik om man vill ha turbo. Vill man ha större motor, ja då får man avstå från turbo, men då kan man i gengäld gå upp ända till 3 liter, det vill säga 3000 kubik. Här är en liten kul detalj. Normalt så brukar det vara så att tävlingsbilar tillför standardbilar någonting. Men det är precis tvärtom i det här fallet. Det här är BMWs Motronic-system som alltså mycket exakt styr både tändning och insprutning. Den här prylen har funnits i flera år på BMWs dyrare modeller. Men nu har man alltså tagit den till Formel 1-sidan. Och där är BMW den enda motortillverkare idag som använder elektronisk styrning av tändning och insprutning. Det här, det är det gamla hedliga oljetråget som har fått ett annorlunda utseende. Det är så kallad torrsumpsmörjning, vilket alltså betyder att vi har ingen oljebehållare som ligger under motorn. Och det vill man inte ha, för man vill alltså garantera att motorn ska få rätt oljetryck på alla ställen den ska ha under alla förhållanden. Och ligger då oljan och skvalpar under motorn, så kan det ibland hända att en oljepump suger bara luft, och då kan det bli en katastrof. Det här är också ett exempel på fin teknik. Eller vad sägs om det här topplocket? Naturligtvis så är det hemisfäriska förbränningsrum och 4 ventiler per cylinder. Det är en utveckling som vi har sett på allt fler bilar idag. Så gott som alla tävlingsbilar har det naturligtvis. Men det kommer även på standardbilar. För att med det här systemet så får motorn en väldigt fin andning. Man får lätt in bränsleluftblandningen, men man blir också av med avgaserna väldigt kvickt. Alla ventilerna, 16 stycken. Men här kommer vi in på avancerad teknik. Vevstakarna är naturligtvis special. De är gjorda av titan. Priset, ja, tro mig eller ej, 6 000 kronor per styck. En annan liten kul detalj är ju kolvarna och kolvringarna. För det första är ju kolven väldigt liten. Det är egentligen bara den här lilla anläggningsytan som ligger mot cylinderväggen. Och titta, så smala kolvringsspår.
Och så här lövtunna är kolvringarna. Och det är bara för att man ska få så få friktionsförluster som möjligt inne i motorn. Ju mindre material som släpar mot cylindervägarna, ju lättare går det, ju starkare. Och det kan vara en sån här liten detalj som gör att Formel 1-motorn blir en vinnare. Man har dessutom fräst ut spår så här i kolvtopparna. Och det är beroende på att man vill ha chans att få ventilerna att komma ner. Så här ser det alltså ut. Ventilen jobbar på det här viset och då kan man alltså få en väldigt hög kompression i motorn. Den här lilla pjäsen, det är svänghjulet. Och har man ett lätt sånt här så betyder det också att motorn kan ha ett kraftigt varvtal. Den är alltså lätt att varva upp. Och det här är nästan lövtunt. Tänk er att det här svänghjulet sen via kopplingen för över en effekt av hela 640 hästkrafter. Givetvis har man också på den här Formel 1-motorn dubbla överliggande kammaxlar. Och dessutom är de gjorda så att man väldigt lätt kan byta ut dem. Man kan på så sätt anpassa motorn och motorns effekt för olika banor. Men det är inga billiga prylar det här. En sån här motor kostar hela 500 000 kronor. Och titta ner på golvet här. Här har vi 1,5 miljon står, det vill säga 3 leveransfärdiga Formel 1-motorer. Och det är bara motorkostnaden det. Ska man ta med själva bilen, även om det här råkar vara en modell, så handlar det om cirka 1 miljon för komplett bil. Service, ja det är viktigt. Inte minst under tävling. Här byter man 4 däck och tankar fullt på 9,20 sekunder. Se själv klockan i vänsterkant av bilden. Och när mekanikerna är färdiga sträcker de upp händerna i sina eldsäkra overaller och klart för nytt race igen. Formel 1-sporten är oerhört stor utomlands. Det finns massor av pengar i den i form av reklam men också prestige. En biltillverkare som lyckas i Formel 1 är bra. Men det lyckas inte för alla. För en del slutar det så här med en eld i baken. För andra kan det sluta så här med en avåkning. Lägg märke till förresten hur bra skyddsnätet fungerar och fångar upp bilen. Det finns några få biltillverkare som tävlar i Formel 1. Ferrari, Renault och BMW. Men BMW har nöjt sig med att enbart bygga motorer. Bilen är en Brabham. Resten av stallen bygger enbart formelbilar för tävling. Så skulle någon av de riktiga biltillverkarna lyckas så betyder det med en gång en stor reklam och prestige i förhållande till andra bilkonkurrenter. Lyckas man i Formel 1, ja då kan man bygga både bil och motorer. Och det betyder naturligtvis indirekt en stor försäljning. Försäljning till den stora massan. Vem vill inte åka i en världsmästa bil? 1983, ja då blev det BMW och Brabham som fick den återvärda titeln. Världsmästare i Formel 1. Ja, så var det dags att träffa Staffan igen som säger så här: den är maffig, den är större, den är mulligare. Superlativen haglade om den här modellen som man körde och året var 2002. Nu tittar vi på det. Det här är nämligen första bilen ut i BMWs nya formspråk. Gilla eller inte gilla, så här kommer i alla fall BMW-bilarna se ut framöver. Och det har väckt debatt minsann. Vad man än tycker så måste man ju säga att det var modigt att offra de klassiska BMW-dragen. Sen finns det en sak till med den här bilen som har fått känslorna att svalla, inte minst bland motorjournalister världen över. Och det är den här kontrollratten, eller e-drive som BMW kallar den för. Med det här vredet så kan du styra upp till 700 funktioner. Allt från att ställa in rätt radiokanal till att lägga in rätt destination på GPS-navigatorn. Och allt, precis allt möjligt och omöjligt däremellan. Kritikerna hävdar att det är alldeles för omständligt och krångligt att sköta det här e-drive-systemet. Att behöva gå in i och ut ur menyer så fort någon inställning ska ändras. Vissa menar till och med att det här systemet är trafikfarligt. Att det tar för mycket uppmärksamhet från själva bilkörningen. Och jag håller med. E-drive är inget bra system. Det här känns mest överjobbat och onödigt faktiskt. Men jag tycker inte heller att man ska överdriva innebörden. Det mesta i bilen går att sköta utan att dribbla med den här ratten. Värme, färddator, stereo och så vidare går att manövrera på vanligt vis. Och när man nu måste använda den här kontrollratten så föreslår jag att man gör det när bilen står stilla. Inuti BMWs flaggskepp så är det naturligtvis elegant och exklusivt värre. Allt annat vore ju skandal, eller hur? Förarmiljön, både snygg och funktionell, och dessutom så är kvalitetskänslan nästan äckligt bra.
Stolarna liknar mer tv-fåtöljer än bilsäten och de går naturligtvis att justera åt alla möjliga håll och kanter och upp och ner med hjälp av elmotorer. Och dessutom så finns inte bara elvärme, det finns kylfläktar i stolarna också. Baksätet är minst lika förnämligt och självklart så har de som åker där bak samma komfortfinesser att leka med. Bakluckan öppnas med ett knapptryck och så går en elmotor igång och lyfter på locket. En absolut nödvändighet, eller hur? Skuffen garanteras rymma 4 golfbägar och vi som inte ägnar oss åt grosshandlarbandy, vi kan i alla fall konstatera att utrymmet räcker till. Stängningen sköts förstås också av elmotorn. Under nästa lucka så huserar en 4,4 liter stor V8 på 333 hästar och 450 Nm vridmoment. Det här är en helt ny motor och den är en fullständig orgie i senaste teknik. Till exempel variabel längd av insugningsrören och steglös variation av insugs- och avgasventilernas öppnings- och stängningstider. Motorelektroniken styr alltihop och den här tekniken ger enligt BMW upp till 14% lägre bränsleförbrukning samtidigt som effekten ökar lika mycket. Ja, det är mycket som både förskräcker och imponerar i en bil som den här och då har vi knappt ens börjat nämna alla finesser som finns ombord. Vad sägs om en 6-stegad automatlåda med möjlighet att växla manuellt i ratten? Vad sägs om regnsensor, däcktryckskontroll, satellitnavigering, dynamisk bromskontroll, bikxenonljus, telefon? Ja, det går att hålla på ungefär hur länge som helst. Men hur är bilen egentligen att köra och åka i? Ja, inte är det mycket kvar av BMWs omtalade körglädje. Till det är bilen allt för stor och tung i gumpen. Men komforten är total och trots bilens åbäkiga mått så är den ganska lättkörd. Så törs man vara kritisk överhuvudtaget mot ett sånt här underverk? Ja, men självklart. Jag tycker att däcksljudet kunde ha varit ännu effektivare bortisolerat. Och sen så tycker jag faktiskt att det är skrutt att en bil av den här rangen inte har något som helst skydd längs sidorna. Karossidorna är helt nakna och öppna för parkeringsskador. Sen är det svagt att bland alla dessa finesser som finns så har det inte givits plats för en aktiv bältespåminnare som är en otroligt underskattad säkerhetsdetalj. Och så är det väldigt lätt att man tar fel på spakarna här på rattstången. Jag vet inte hur ofta jag är och tafsar på farthållaren här när jag egentligen vill blinka. Och det är samma sak på andra sidan, man är och fibblar med den här växelväljaren istället för att aktivera vindrutetorkarna. Och det här att ha växelknapparna i ratten, det kan också ha sina nackdelar för att när man svänger väldigt mycket, när det är riktigt kurvigt, ja då är ju liksom inte knapparna kvar där händerna är. Så att kör man på riktigt kurviga vägar, då är det bäst att köra med växellådan i automatläge. Kontentan måste ändå vara att visst är BMWs 7-serie en 7000 till bil. Kanske rent av en av världens bästa. En fenomenal åkmaskin, ett rullande kraftverk. Tyskarna med Bosch i spetsen har ju varit föregångare när det gäller ny teknik, inte minst de assistprogram som är självklarhet i alla våra bilar idag. Men hur började det hela då? Jo, vi var med och provkörde den första BMW:n som var utrustad med, då tyckte vi, väldigt avancerade assistsystem. Året var 2000. Välkomna till Falun och en halvtimme med senaste nytt om bilar och trafik. Ja, idag så ska ni få veta att snart så är tekniken här som tar över körningen och kanske rent utav placerar oss förare i baksätet. Tyska Bosch har utvecklat ett system som kan vara första steget i den riktningen. Platsen är Boxberg i södra Tyskland och Boschs hemliga testbana. Här utvecklar man framtidens säkerhetssystem och vi ska ta en titt på deras radarstyrda farthållare Adaptive Cruise Control, ACC. Den här bilen är utrustad med ACC, Adaptive Cruise Control. Och den är alltså som en vanlig cruise control, den håller hastigheten men den håller också avståndet i bilen framför. Och det gör den med hjälp av radarn som sitter som en liten bulle här framme under grillen. En bra idé, men fungerar det? Ja, vi får se.
Man ställer in en hastighet och en tidlucka till trafiken framför på mellan 1 och 2 sekunder. Alltså inte något fast avstånd, det varierar med hastigheten. Radarn ser rakt fram och bryr sig bara om den egna filen. En markering på instrumentpanelen visar om radarn ser någon bil. Är det tomt i filen så håller bilen den hastighet man ställt in. Men kommer den annan bil i vägen så bromsar ACC ner till samma hastighet som framförvarande bil. Men att köra på testbanan är för enkelt. Jag åker mot autobahn för att se hur det funkar i verkligheten. Okej, nu har jag en lastbil framför mig här. Och snart borde den få, nu fick den syn på den och den bromsar hårt och den blinkar. Det betyder att den vill att jag ska ta över och bromsa själv. Så då gjorde jag det nu. Den bromsar alltså inte allt själv. Jag gör ett försök till. Det är just för den här typen av situationer som det här systemet funkar riktigt bra. På autobahn där det gäller att följa en trafikrytm. Fast jag har min cruise control inställd på 160 så kör jag ändå bara drygt 140. För det är vad de andra bilarna framför kör. Men så fort de försvinner, ja, då rullar jag på i 160 igen. ACC är inget perfekt system. Det funkar bara under vissa givna förhållanden och då funkar det väl nöjaktigt får man säga. Så att än så länge så behöver vi nog inte oroa oss för att vi ska bli förpassade till baksätet och att maskinerna ska sköta körandet åt oss. Det får vi klara själva ganska länge till och det är nog att föredra tror jag. Ja, vissa tester har man ett väldigt starkt minne av. Det har jag utav testen av, eller presentationen snarare, av BMW Compact, 3-serie-kompakten som visades i Spanien och vi flög ner och fick som första motorjournalister köra den här bilen. Trevlig bil i många avseenden, men aj, vad ont det var i fötterna efteråt. Det här ser väl ut som vilken BMW 3-serie som helst. Vi känner igen fronten och vi känner igen de dubbla strålkastarna. Ja visst är det, 3-serie. Men det är det inte, för det här är en helt ny bil och det ser vi här på baken. BMW har helt enkelt sågat av 23 cm och gett bilen en halvkombilucka. Den heter 316i Compact och den här stora bakluckan ger ett lastutrymme som är imponerande. Bakre ryggstödet kan fällas antingen helt eller också 50-50 och då blir det precis som en kombi. Längst bak så finns de klassiska BMW-verktygen, men det finns också en liten lucka för att kunna ge reservhjulet som ligger under luft. Och reservhjulet det lossar man med ett särskilt verktyg och sen fäller man ner det under bilen. Det är tyvärr ett nödhjul. Den här kommer bara att finnas med 2 dörrar och det tycker jag personligen är lite synd. För att med 4 dörrar skulle det vara klart enklare att ta sig in i baksätet här. Ja, baksätet, vad säger vi om det då? Ja, våra mätningar visar att det är klart trängre än både i Escort och än i Golf. Och det är dåliga betyg det. För ett par halvvuxna barn är det kanske okej, men inte för vuxna. Det här framme är det sannolikt bättre än både Ford Escort och Volkswagen Golf. Här känner man igen så att det är en BMW. Det känns att det är lite mera klass på det, men okej, om man är elak kanske man kan säga att det är bättre kvalitet på plasten. Hur som helst så sitter man alldeles utmärkt och där känner man igen att det är BMW. Alldeles perfekt föreställning, reglage, instrumentering och även inställningen för värme och friskluft är helt perfekt. BMW har idag valt att behålla bakhjulsdriften och det är trots att de flesta konkurrenter är framhjulsdrivna. Och det går väl an med bakhjulsdrift på såna här soldränkta asfaltvägar i södra Europa. Men på svenska vintervägar då blir det sladdigt med bakhjulsdrift. Krockkudde och låsningsfria bromsar är standard. Ja, trots att 316 Compact ännu inte har kommit ut på marknaden så finns den redan förädlad. Här med stor frontspoiler och 17-tumsfälgar. Man kan också få den med en avancerad läderklädsel och ädelträinläggningar och inbyggd GSM-telefon. Barnfamiljen kan få 2 inbyggda barnstolar i baksätet som man finurligt viker fram. Och är man solälskare så väljer man förstås canvastoppen med dragspelstak och avtagbar bakruta. 316 Compact är lite snålare än den övriga 3-serien. De avancerade ellipsoidljusen är numera borta, vanliga strålkastare får duga. Och motorn den är bara på 1600 kubik, 102 hästar. Senare i år så kommer en 318 på 140 hästar.
Men det här är förstås en kul detalj. Batteriet har fått en överrock, både för att isolera mot värme och mot kyla. I april så blir det Sverigepremiär och priset beräknas till omkring 165 000. På plussidan så noterar vi det härliga utrymmet fram, dessutom den fina lastförmågan och att bilen är lättkörd. Och minus, ja, det blir det för det usla baksätet och den något för svaga 1600-motorn. Dessutom är väl priset lite väl högt. Ja, det var 3-serie-kompakten och vi fortsätter med den faktiskt. För jag kan visa ett test som vi gjorde 2001 när Staffan testade en ny version av BMW Compact. 3-serie-bilen utan rumpa, som vi också sa. Nu tittar vi på den. Du som trodde att Compact enbart var namnet på en nedlagd mopedmodell från Crescent har fel. För BMW har snott namnet från succémoppen och satt det på den bil som man hoppas ska fånga upp de unga köpare som ännu inte har råd med en större och mer exklusiv BMW. Compact är helt enkelt en 3-serie som fått baken avklippt och priset nedsatt med 10 000. Någon billig bil är det ändå inte. Det finns gott om konkurrenter med både fler hästkrafter och bättre utrymmen till väsentligt lägre pris. Men så är det ju med BMW. Köparen får lov att betala en rund slant för prestigen, glansen och statusen som omger märket. Designen skiljer sig både i nos och akter från vanliga 3-serien och bilen ger just ett kompakt intryck. Invändigt är det däremot sig likt och insteget till baksätet är lika knöligt som på alla tvådörrarsbilar. BMWs förarmiljöer de apas efter av många tillverkare eftersom det alltid är rent, redigt, robust och rätt i cockpit på fordon ifrån Bayerisch Motoren Werke. Klockrent. Här går en tvättmaskin in, hävdar BMW. Det måste nog också vara en rätt så kompakt sådan. Under locket huserar en högteknologisk maskin på 115 hästar och den gör sitt jobb villigt och smidigt och den hushåller effektivt med bensindropparna. Klockrent igen. Precis som i dyrare BMW-modeller så bjuder Compact på en sällsynt snyggt samspel mellan mekanik och människa. Det här är en trivsam och harmonisk bil att köra, vilket kanske gör det lite lättare att svälja den där feta prislappen. Fast 10 000 lägre än en vanlig fyrdörrars 316, det är för lite. BMW-köparen vill ju att det ska synas att han eller hon har råd att åka exklusivt. Och Compact signalerar att man bara nått nästan dit. Medan en vanlig 316 med bortsprättat emblem kan tas för nästan hur dyr som helst. Kanske har jag fel, men en sak är jag säker på. Lika stor succé som originalkompakten, moppen alltså, det gör BMWs instegsmodell aldrig. Plus för förarmiljö, köregenskaper och mekanik. Minus för pris, utrustning och utrymmen. Idag så handlar det ju om suvar för hela slanten. Men Trafikmagasinets tittare fick hänga med när vi testade BMWs allra första suv. Ruggigt dyr men stark, säker, kanske en vinnare, sa Staffan. Vi tittar på den. BMW X5 säljer sig också till skocken av ruggigt dyra prestigevagnar som klarar att kravla över stock och sten lika bra som att glänsa i storstädernas malligare kvarter. Men det här är mer än en 5-serie på stylter. X5-man har bland annat visat sig vara en av världens säkraste bilar. I både europeiska och japanska krocktester har modellen fått högsta poäng. Och den är inte bara säker, den är stark också. Under motorhuven lurar en V8 på 284 hästar. Bakom rodret känner BMW-föraren igen sig direkt. Och visst, varför ska man ändra på något som redan fungerar perfekt? Alla upptänkliga finesser finns förstås medskickat från fabrik. Och under locket så är det lika kliniskt som i en operationssal. BMWs offroad bumsing den landar i Sverige i april. Och Trafikmagasinet lägger förstås vantarna på en bil så fort det bara går.
Ja, så började det bli dags att summera det här blocket med BMW. Och vi ska sluta med lyxiga 850. Den är lyxig, sportig, exklusiv, en bil för de fina kvarteren, sa Glenning. Men det hindrade inte att han tog ut den i yviga sladdar för att se hur den skulle bete sig på snö och is. Inte ens 850 undkom Glennings hårda tester. Så gjorde vi med alla bilar. Tack för att ni tittat på det här BMW-blocket. Vi ses igen. Nu kör vi. Idag provkör vi en av de absolut häftigaste bilarna man kan hitta på den svenska marknaden idag. En 12-cylindrig BMW. Och är du spekulant på en sån här så får du räkna med att ha ett rejält portion med tålamod. För också om du lägger upp de 739 000 kontant som bilen kostar så hinner fabriken inte leverera någon bil förrän tidigast 93. Jo då, 739 000 är faktiskt bara grundpriset. Så visst är väl nya 850 kupé en rullande förmögenhet. Och med lite extra utrustning så är det ingen som helst konst att hamna strax över 800 000 kronor. Och det är faktiskt sant, 800 000. Även om priset är högt så ska gärna erkännas att 850 är en mycket fin bil. Den låga fronten är specialdesignad för att både förse motorn med tillräckliga luftströmmar, inte minst förkylningen, och att ge bilen ett lågt luftmotståndsvärde. Det senare hamnar på rekordlåga 0,29. Det är faktiskt ingen överdrift att säga att BMW 850 formligen slinker igenom luften. Och jämfört med tidigare BMW kupéer så har den nya modellen blivit både lägre, längre och bredare. I den dammfilterförsedda kupén så hittar vi så gott som allt i lyx- och bekvämlighetsväg man kan tänka sig. Bältena sitter i ryggstöden, integrerade i stolen och mittstolpe saknas och sidorna är helt öppna. Instrumenteringen är omfattande och ratten kan fås förresten elektriskt inställbar. Sexväxlad låda är standard men det finns också en fyrväxlad automat som styrs elektroniskt. Den kan ställas in för olika körsätt. Färddator finns också och den datorn talar på sex olika språk om en del som föraren behöver veta. Tyvärr behärskar datorn dock inte svenska så det får bli tyska här. ASC kan väl enklast översättas med antisladdkontroll, vilket är precis vad det handlar om. Gasar man på för mycket begränsas bakhjulens möjlighet att spinna loss helt automatiskt. Här ser vi hur bilen går mycket stadigt och fint trots att föraren verkligen gasar på och försöker få bilen i sladd. Det går inte. Men så kopplar vi ur ASC och då sladdar bilen vilt. Med ASC inkopplad, ja då har man en bra hjälp på svenska isiga vintervägar. Motorn får en bilentusiast hjärta klappa lite extra hårt och det beror på att det är en V12. Det är en motor med en cylindervolym av 5 liter och 300 hästkrafter. Jo, jag tackar ja. Den maskinen klarar bilen 0-100 på 6,8 och toppfarten stängs av vid 250. Mer teknik. Stängs dörren så skjuts fönstret upp ytterligare en bit automatiskt. 50 profildäck är standard. Och det är också DE-ljuset som går betydligt längre än vanligt ljus. Och visst är väl lösningen för strålkastarspolarna kul i ord. Jo visst är 850 en mycket fin bil, fast det är ju det där med priset förstås. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.